Ja, välkomna då till det här samtalet med titeln Från Bureus till Amreus. Och Bureus är i det här fallet då Johannes Bureus, Johan Bure, Sveriges första riksantikvarie, som blev riksantikvarie 1630. Och Amreus är ju då Lars Amreus, som knappt 400 år senare är Sveriges 31:a riksantikvarie, en liten tid till. Och välkomna Anna-Maria Forsberg och Lars Amreus. Tack. Anna-Maria, du är forskare på Vasamuseet. Mm. Du är docent i historia, med din avhandling handlade om propaganda, krigspropaganda under stormaktstiden. Stämmer bra. Du har också arbetat tidigare som försteintendent på Armémuseum, och du var också forskningsansvarig där. Mm. Och publiken känner dig säkert från TV, där du har varit med i bland annat Historieätarna och Vad hände här? Stämmer också. Och sen har jag faktiskt hört att din kulturarvsbana började väldigt tidigt, då du satte upp en musikal om Gustav Vasa. Jaså, det har du hört. Jag tänkte på det här om dagen. Ja, i årskurs 6 så satte jag och två kamrater upp en musikal om Gustav Vasa och turnerade till Bondersbyn i Kalix med den. Oj. Faktiskt. Ja. Är det något du skulle vilja ta upp igen? Ja, det skulle ju vara roligt förstås, men kanske inte just det. Det är mycket drama där. Ja. Och Lars, vi känner ju dig nu och vi har just fått höra att från och med den 1 april kommer du att vara överintendent på Statens maritima och transporthistoriska museet. Mm. Är det myndighetens titel? Ja. Ja. Och du har ju varit riksantikvarie på Riksantikvarieämbetet sedan 2012. Och du är som sagt den 31:a i ordningen. Det är faktiskt så att det har funnits en riksantikvarie under hela den. Det har inte varit några glapp i tiden, tror jag, utan ni har avlöst varandra i dessa generationer. Jag hoppas att vi kommer att lära känna dig lite bättre också medan vi lär känna Johannes Bureus. Men jag känner till att ni växte upp i samma trakt. Var det något där vid stenarna där barnen lekte? Ja, alltså Bureus föddes ju i Åkerby, en by, jag tror den ligger lite nordväst om Uppsala. Jag har ingen jättestark relation till den, men Bureus avslutade ju sina dagar. Han dog på Vårdsätra gård som ligger en knapp mil söder om Uppsala vid Mälaren. Och det är, alltså, det kan vara ett par kilometer från där jag växte upp. Och sedermera växte mina barn upp bara några stenkast. Bodde vi då ifrån den här Vårdsätra gård. Där ligger också en jättefin badplats. Så att jag har väldigt ofta varit och badat i Mälaren. På precis den plats där Bureus måste ha vandrat runt. Ni har vaskats i samma vatten. Jag har vaskats i samma vatten. Jag har kanske trätt på samma stenar också. Så att det finns en koppling. Och lite intressant, lite kul i sammanhanget är också att jag pratar med Karin Grönvall som är riksbibliotekarie. Alltså Bureus var ju både riksantikvarie, men han var ju också kunglig bibliotekarie. Och Karin bor också i närheten av den här platsen. Och alltså, vi vet ju att det här är ju en slump. Så. Men jag tänker liksom på hur skulle Bureus ha tolkat det faktum att vi delar den här platsen så intimt. För honom, och vi ska ju höra mer om honom sen, så skulle det här säkert ha varit någon form av ett gudomligt sammanträffande. Så, han var ju speciell, Johan Bure. Vi ska bena lite om det. Jag vill bara, innan vi kommer igång, så vill jag bara nämna den här boken. Jag vet inte om vi kan få en bild på den. Vid tidens ände, som är en Augustpris-nominerad bok från 2014 av Håkan Håkansson, som är en biografi över Bureus som person, men också den tid han levde i, som jag tyckte är en fantastisk bok. Så den rekommenderar jag varmt, och jag tror att vi alla faktiskt har läst den här också. Så att vi kan få återkomma till den. Men jag tänkte att vi ska börja med just tiden. Och tänka lite, återigen, vi har pratat om det under de här senaste två dagarna, om hur och varför det förflutna blir betydelsefullt i samtiden. Och jag tänker fråga dig då först, Anna-Maria, om
Vad var det som gjorde att Gustav den andra Adolf, att det var viktigt för honom att registrera fornlämningar och att han ville utse en riksantikvarie, någon som skulle ha hand om det här arbetet? Vad betydde det förflutna under stormaktstiden? Och hur såg man egentligen på historia, minne och fornlämningar då? Jag ska komma in på det alldeles strax, för det är en jättespännande fråga. Jag ville bara säga några få ord om Bureus först, för att jag tänker att det är inte alla som har total kläm på honom. Han är ju en sån otroligt fascinerande person som får ett så långt liv. Han föds 1568 och lever ända till 1652. Han blir 84 år, vilket är väldigt ovanligt vid den här tiden. Han hinner tjäna vid kansliet under Johan den tredje, Karl den nionde, Gustav II Adolf, förmyndarregeringen och Kristina. Så han täcker liksom in en enorm historisk period. Han är prästson, det vi har nämnt. Han har en någon sorts lite bildad bakgrund, men inga pengar. Men genom sin begåvning han får gå i skola. Han nosar lite på Uppsala universitet, men han blir ju aldrig någon akademiker, vilket han är bitter över en stor del av livet. Och han föraktar de här professorerna som inte förstår hur verkligheten är beskaffad. Men han är liksom en sån mångbildad person. Han är en riktig renässansmänniska på något sätt. Han är alkemist. Han har en fantastisk handstil och anlitas vid kansliet för att skriva ut handskrifter. Han är språkkunnig. Han lär sig hebreiska. Han gör olika uppfinningar och experiment. Han gör Uppsala universitets sigill som de fortfarande använder. Han är liksom på något sätt lite överallt. Och sen är han ju den stora pionjären när det gäller runforskning och fornforskning. Och även när det gäller att leta upp historiska dokument och publicera dem. Och han själv har ju ganska speciella drivkrafter i detta. Du har ju antytt hans magiska tänkande som vi kommer återkomma till. Men makthavarna ser ju såklart andra fördelar med den här forskningen. Han har sett som den svenska grammatikens fader, som den mest lärda under sin tid, som ett universalsnille. Men Håkan Håkansson, som jag också tycker har skrivit en så fantastisk bok, beskriver honom ju också som en ganska påfrestande och självupptagen kuf. Och en tragisk särling. Så att det finns liksom, allt finns i den här berättelsen om Bureus. Men han lyckas ju bli centralt placerad. Han blir Gustav Adolfs lärare. Och nu börjar jag komma till din fråga då. Varför bryr sig Gustav Adolf om detta arv? Och då tror jag att ett enkelt svar på den frågan är ju för att han har Bureus som lärare. Och Bureus lär honom från det att kungen är liten att det här är viktigt. Och ta med honom och visa runstenar och spännande fornlämningar. Så det är någonting som Gustav Adolf får med sig. Men så är ju också detta en tid när Sverige, liksom alla andra riken i Europa, söker sin historia och sin legitimitet. Genom att hitta på mer eller mindre konstfulla nationella historiebeskrivningar. Och i svenskt fall så är det ju då Johannes Magnus och Göternas historia, eller Goternas historia, där man på ett väldigt sinnrikt sätt konstruerar att svenskarna genom Noas barnbarn Magog, som har landstigit i Skandinavien, sen har blivit detta viktiga krigarfolk. Och det här som framstår som väldigt absurt för oss idag är till ganska stor del verklighet för dem som lever då. Och inte någonting specifikt svenskt, utan det finns motsvarande såna här väldigt hemsnickrade patriotiska historier som finns i de olika länderna. Och Gustav Adolf är väldigt intresserad av det här. Den här boken, Johannes Magnus bok, kommer i svensk översättning 1620. Gustav Adolf är själv Berik, en sån här goterkung på sin egen kröning på ett turnerspel. Och man har en vilja att förhärliga det förflutna. Och in i detta kommer då Bureus som en perfekt person som kan hjälpa till. Så han är liksom, de nästan regisserar honom in i den här rollen? Nej, det tycker jag inte, för att han är ju väldigt mycket sin egen person hela livet genom. Och han är en väldigt egensinnig karaktär. Och han har ju inte samma drivkraft i honom. Så för honom ser det så att i dessa runor så finns världsalltets sanning förborgat. För varje runa har egentligen en hemlig betydelse, en adurruna. Och om han bara lyckas blottlägga denna sanning, då kommer han förstå egentligen den gudomliga sanningen. Så för honom är det här ett mycket, mycket större projekt än att förhärliga svensk historia. Sen är han också en god svensk patriot som alla andra vid den här tiden och tycker det här är viktigt. Men det finns
på 1600-talet, precis som idag, har ju kulturarvet flera olika betydelser och kan tjäna flera olika syften. Och ytterligare en aspekt i det här är ju kampen med Danmark. För 1626 så kommer en dansk, jag vet inte vad han har för titel, men en annan person som är intresserad av runor skriver en bok och förklarar att runorna har sitt ursprung i Danmark. Svenskarna har fått allt från oss. Vi är lite smartare och lite bättre. Och det här är väldigt explicit. Så därför så hör allt ihop. Och det där blir ju väldigt provocerande. Och blir upptakten egentligen till det här uppdraget 1630. Att man ska inventera de svenska runorna. Nästan som ett upptaktskrig där på runbasis då. Och då, vad händer när Gustav Adolfs, han utser helt enkelt Burel, vi kan vänta med det förresten, vi får höra lite från Lars också innan vi går vidare med Burel så här. Men, och nu hoppar vi då från 1600-talet till 1980-talet, tänker jag, Lars. Du började arbeta på Riksantikvarieämbetet i den så kallade fornminnesinventeringen. Och nu har du ungefär en månad kvar i den här rollen, och så har vi just fått höra då att du kommer att arbeta vidare på Maritima museerna. Hur har förändringen sett ut under den här tiden för dig? Kan du först kanske säga någonting om vad fornminnesinventeringen var och varför du drogs till det? Oj, Riksantikvarieämbetets fornminnesinventering startade på 30-talet och man systematiskt började kartlägga hela landet efter forn- och kulturlämningar i samband med att Lantmäteriet gav ut den ekonomiska kartan. Man har inventerat stora delar av landet, inte hela landet, men stora delar av landet ett par gånger. Jag drogs liksom tidigt i mitt, jag har inte gjort någon sån här föreställning om Gustav Vasa eller någonting, men jag drogs rätt tidigt i mitt liv till det här med arkeologi. Jag hade en idé om att jag skulle bli arkeolog, så att jag gick den banan, jag utbildade mig till arkeolog, jag grävde lite grann, men kom rätt snart in på det här med att fornminnesinventering var det, liksom den gren av det yrket som jag verkligen kände mig hemma i, där man får röra sig över landskapet, tolka landskap, förstå landskap och så. Så att, och jag hade turen att komma in och bli då praktikant i slutet av 80-talet på Riksantikvarieämbetet. Och sen dess har jag då i mina olika yrkesroller haft olika relationer till Riksantikvarieämbetet. Jag har jobbat som arkeolog då, platsledare sedermera för inventeringen, jag har jobbat på staben. Jag har sett Riksantikvarieämbetet ifrån Kulturdepartementet, ifrån museisektorn och nu de senaste 9 åren då som riksantikvarie. När man hör om Bureus inventering egentligen då av runor och dokument och så vidare. Fornminnesinventeringen hade inte samma syfte, utan vad var syftet med fornminnesinventeringen när den igång? Men det var ju naturligtvis att kartlägga och få den här så fullständiga bilden som möjligt utav den historiska dimensionen i landskapet. Sedermera kommer du ju få en allt tydligare koppling till den fysiska planeringen då, såklart. Att de här lämningarna omfattas av olika typer av fornminneslagstiftning hela vägen. De har ju varit skyddade och så, men sen har det tillkommit olika typer av lagstiftningar och där det här har varit liksom olika byggstenar, kan man säga. En sak som jag tror har förändrats under den tiden från 80-talet till idag i synen på expertrollen inom kulturarvsarbetet. Håller du med om det? Ja, det har den ju gjort. Och jag tänker man behöver, alltså, ska vi blicka tillbaka till 80-talet så måste vi se att det har hänt rätt mycket i samhället i stort sedan 80-talet egentligen. Vi pratar före internet, vi pratar i princip före mobiltelefoner också. Alltså det är till stora delar ett rätt nytt samhälle idag jämfört med 80-talet. Och det är klart att synen på expertrollen har ju i takt också med att det omgivande samhället har förändrats, har den förändrats också. Så är det, och det har vi väl märkt inte minst på Riksantikvarieämbetet. Alltså när jag började där på 80-talet, då fanns det rätt många olika experter som hade sin nisch, så att säga, som jobbade inom myndigheten. Idag skulle jag vilja säga att det finns mer kompetens kring kulturmiljöfrågor och kulturarvsfrågor än vad det någonsin har funnits tidigare. Men den kompetensen är, och de experterna är spridda på flera olika håll.
runt om oss då, och inte samlade kanske på samma sätt i en myndighet. Och det där har ju också att göra med att synen på vad som är kulturarv och så har ju vidgats under loppet av den här tiden. Vi har en betydligt bredare syn i samhället idag än vad vi hade på 80-talet kring vad som är viktigt och värt att bevara och så. Och det har också satt sin avtryck i vad som är experter och vad som är en expertroll. Ett exempel skulle kunna vara det här med, jag tänker det finns väldigt många arbetslivsmuseer, det finns väldigt många civilsamhällsorganisationer som är engagerade i kulturarv. Och en expert idag kan ju även vara en person som jobbar på ett arbetslivsmuseum som är expert på att få igång gamla tändkulemotorer från det tidiga 1900-talet. Så såg man nog inte riktigt på expertrollen, kanske på, inte ens på 80-talet då. Så att det har hänt en hel del. Man har vidgat liksom, behovet av expertis inom kulturarvsarbetet har blivit större och bredare. Och det har också breddats ut över olika institutioner i samhället. Är det något annat som du tycker är påtagligt under den här perioden? Eller kanske om vi går framåt från 90-talet till idag? Ja, men jag tycker att för mig, jag tycker jag kan se en utveckling där det vi jobbar med kultur, miljö och kulturarv, det har gått ifrån att ha varit ganska mycket sitt eget fält vid sidan om samhällets övriga arbete med utveckling och hållbar utveckling. Alltså tidigare när man talade om samhällsutveckling, då var liksom kulturmiljöfrågan och kulturarvsfrågan, den låg vid sidan av. Idag så är vi mycket mer integrerade i den liksom breda, hållbara utvecklingen som sker i samhället. Vi finns liksom med, vi har ingen egen arena. Vi verkar på arenan för en hållbar samhällsutveckling. Mm. På ett mycket tydligare sätt idag än vad som var fallet tidigare. Mm. Det här som att man på 1600-talet ville skapa en bild av historien och fornstora dagar för att i det fallet då kanske kaxa sig mot danskarna. Är det någonting som pågår fortfarande på någon nivå, tror du? Ja, men det gör det ju naturligtvis. Vissa sådana rörelser har vi fått ett visst uppsving under det senaste årtiondet eller två. Och det här med kulturarv och historia, det är ju alltid på något vis omstridd materia. Så att det är klart att det finns sådana rörelser, egentligen, ja, nationalistiska rörelser då egentligen, som vill kanske framhålla att det svenska är på något vis större eller bättre eller finare eller viktigare än andra länders då kulturarv. Den diskussionen och den konflikten har vi ju levt med under ett antal år, såklart. Vi nämnde igår EUs kulturarvsmärkning, där man genom att välja ut ett antal kulturarv som ska representera en europeiska värderingar och europeiska ideal och identitet. Det kanske är något som Boreus skulle ha känt igen, den typen av insamling och markering av. Ja, det, på något sätt passade det bra. Jag kunde inte låta bli att ta med mig formuleringen i det som blir Burés instruktion 1630. Och den är också tillkommen i ett spännande sammanhang, för det är dagen efter det att Gustav II Adolf har hållit sitt ganska berömda avskedstal till ständerna i maj 1630. Han ska resa iväg till Tyskland. Sverige har gått med i 30-åriga kriget och han har tagit avsked av alla. Men precis innan han åker hinner han också skriva ut den här instruktionen till Boreus och ytterligare några personer som ska jobba med den här inventeringen. Och första punkten lyder: först vill vi, hans kungliga majestät, att de allehanda gamla monumenter och saker ska söka upp och samla som fäderneslandet kan bliva illustrerat med. Alltså sånt som kan användas för att visa vad fäderneslandet är. Förnämligast alla gamla runinskrifter, såväl i böcker som av stenar, både söndriga och hela. Och de ska upptecknas, står det sen. Och sen ska man också grannligen utspana vad det finns för gamla sagor och berättelser om de här stenarna i varje socken.
Sen är det här ett långt dokument med många olika punkter. Man ska även ta reda på kalendrar och runstav, våra gamla lagböcker, privilegier, mynt och det ena och det andra. Men grunden är ju det som kan belysa fäderneslandets historia på ett positivt sätt. Var han ensam i det här arbetet? Nej, han hade medhjälpare med sig. Men, och det var väl tur det, därför att sen lades då till den här instruktionen att när de ändå var ute och rörde på sig så kunde de också passa på att ta reda på alla namn på alla sjöar, socknar, städer och vattenfall, och de kunde gå igenom alla jordeböcker, de kunde kolla upp alla gränser för alla tomter och så vidare och så vidare. Och så vidare. Så att den där instruktionen, om de verkligen skulle genomföra den, är helt ogenomförbart, för det är ett gigantiskt uppdrag som de ges. Ja, de rodde ju aldrig i land med det riktigt. Men sen kom ju då 1666-67 var det väl, kom det, alltså det här rannsakningar efter antikviteter och gamla monumenter. Då fick ju prästerna i socknarna i uppgift att faktiskt förteckna då, ja, gamla monumenter helt enkelt och rapportera in till staten. Så att det var väl den första lite mer heltäckande, kanske systematiska fornminnesinventeringen då. Jag tycker också att en annan, det är ju, jag har lyssnat med stort intresse de sista dagarna på konferensen, och de frågor som alltid kommer upp är ju naturligtvis, vem är kulturarvet till för och hur använder det? Vi har pratat om demokrati och så vidare. Och det är ju uppenbart på 1600-talet att man inte direkt har den idén om att kulturarvet, nu samlar vi in det här för att det ska komma alla till godo, och det här är vårt gemensamma arv och så. Däremot tycker jag att en rolig punkt i den här instruktionen är att man har en tilltro till att människor vet saker om det här. Och det tycker jag tangerar den diskussionen som vi har ganska mycket kulturarvssektorn idag, så jag tänkte bara säga en punkt till, och det är punkt 7. Att sådant såväl hos åldriga bönder och borgare som hos andra som adeln och präster och fogdar och lagläsare utfrågas, och i kyrkor och bibliotek och så att man tänker sig att alla människor i samhället kan besitta kunskaper om de här sakerna. Om både, och det är mycket, dessutom så är de ju väldigt intresserade av gamla berättelser om lindormar och dvärgar och jättar och så. Så att allt det här som folk ute i stugan kan känna till, det ska samlas in. Och det tycker jag är ändå en kunskapssyn som förvånade mig lite grann. Att den är ganska allmän. Ja. Men det är intressant apropå expertrollen också då, att även dessa stora profeter och experter behöver ändå fråga runt i samhället. Jo, det knyter an till, jag tänker när jag jobbar med fornminnesinventering, man hade ju inte, alltså, vi hade ju inte klarat av det uppdraget om vi inte hade knackat dörr och frågat bönder och boende och tagit kontakt med orienterare, haft stort stöd av hembygdsföreningarna, hembygdsrörelsen runt om i landet. Alltså, det var ju otroligt viktiga uppgiftslämnare för oss när vi var ute och försökte kartlägga och hitta nya fornlämningar då. Ja. Precis. Jag tänkte att vi skulle gå vidare och få prata lite om statsförvaltningen då, och dess uppkomst och utveckling. Vi har glidit in på det lite redan. Och då tänker jag, Anna-Maria, alltså under stormaktstiden så började man utveckla ämbetena. Det fanns redan på 1500-talet några som hade etablerats. Men vad hände under den här perioden, och var det också danskarna som drev den utvecklingen? Nej, det skulle jag nog inte säga. Men det här är ju en period där jättemycket händer på kort tid när det gäller att statsmakten vill ta kontroll över sitt territorium på olika sätt. Man vill också skapa ett bättre samhälle i någon mening, eller en mer effektiv förvaltning. Man satsar jättemycket på utbildning på gymnasier, man satsar på Uppsala universitet, man skapar de här nya kollegierna, de kollegier som redan finns för en mycket stramare och bättre organisation. Man börjar med kartering, vi hörde ett jättespännande föredrag igår om kartor, som ju 1600-talet är ju verkligen stora startpunkten för de här, för lantmäteriet och alla kartor som vi sen får. Och någonstans så passar ju också den här antikvariska verksamheten in i den här viljan att kartlägga, systematisera, få kontroll. Och samtidigt så börjar man ju också, man strukturerar upp Riksarkivet och även det Kungliga biblioteket och så vidare. Så att det är ju en rörelse på flera olika områden. Och jag tänkte också på förut att jag vill också understryka att det är ju inte bara kameralistiskt, tråkigt, byråkratiskt, få in skatter, förtrycka människor. Utan det finns ju också en ganska stor nyfikenhet i det här, tycker jag. Man ser
den stora skillnaden mellan oss och 1600-talet, särskilt i den här diskussionen, tror jag vi kommer se att det är mycket mer som skiljer än som förenar. Men jag uppfattar att det finns en upptäckandes glädje som man kan känna idag och som man kunde känna då när man ser en runsten eller ett gammalt föremål som man tycker är förunderligt på något sätt. Ja, fantastiskt. Det måste det ju varit. Jag tänkte just på instruktionen, Lars. Det är kanske en ful fråga. Så här. Hur lyder Riksantikvarieämbetets instruktion? Nej, den är för ful. Ja, okej, förlåt. Det ska jag inte fråga. Vi skippar jag skulle... Instruktionen ska vi säga, det är ju då regeringens viktigaste dokument till myndigheterna som tydliggör varför myndigheten finns egentligen, vad myndighetens uppdrag är. Och vår är ju ganska lång, den innehåller rätt många olika paragrafer så att det finns många, många olika delar där. Vi tar det någon annan gång. Ja. Men om vi tänker på förvaltningspolitiken så talade du nämnde tidigare att kulturarvsarbetet idag har ju kommit att integreras allt mer i andra politikområden. Mm. Är det däråt vi går? Ja, men det är det. Och, ja, men alltså, återigen, man pratar ofta om att det går fortare och fortare och samhället blir mer och mer komplext. Och så är det ju någonstans också. Och det gäller ju inte minst i alltså hur vi hanterar frågan om hur vi använder mark och vatten. Så där. Och där kommer ju kulturmiljöaspekten in och... Det går inte att bedriva kulturarvsarbete eller kulturmiljöarbete separerat ifrån en mängd andra samhällsområden eller politikområden. Det måste integreras, vi måste hitta sätt att få med det här perspektivet som sagt, i andra politikområden. Och det har vi lagt rätt mycket kraft på under en tid nu. Och jag ser att det arbetet behöver bara fortsätta. Vi behöver bli bättre och hitta den här tvärsektoriella samverkan där kulturmiljö och kulturarv är med som en sån given del i faktiskt en hållbar utveckling. Och det handlar både om en miljömässigt hållbar utveckling, för vi hanterar ändå till syvende och sist ändlig materia. Tar vi bort en fornlämning, då går det liksom inte att få tillbaka den eller återskapa den. Och då måste vi liksom vara väldigt noga med när vi gör de valen helt enkelt. Det handlar också om en ekonomiskt hållbar utveckling. Vi har hört talas om regionala utvecklingsfrågor, turism, besöksnäring och mycket annat. Och en socialt hållbar utveckling som har att göra med hur vi bygger ett hållbart och inkluderande samhälle. Och där måste det förflutna och synen på det förflutna vara en del utav det. Vi kan inte bygga ett hållbart samhälle socialt om vi inte har de perspektiven med. Nej. Så att här behöver vi verkligen få in de här frågorna brett i ett samhälleligt perspektiv. Det där för mig är en stor förändring som har skett under de senaste 10 åren. När jag först började arbeta på Riksantikvarieämbetet 2009, då var det ett väldigt fokus på att skapa argument för varför kulturarvet var viktigt för resten av samhället. Att vi skulle hitta den här kärnan och så kunde vi gå ut och berätta det för andra aktörer kanske och därmed få mer genomslagskraft. Men det här är då en annan approach, att man utgår ifrån att det är viktigt. Vi behöver kanske inte riktigt förklara hur och varför. Och sen får vi andra aktörer att arbeta för kulturarvet och kulturmiljön i sin egen verksamhet, så att säga. Ja. Jag tänkte på, i det här förvaltningspolitiken så finns det också viktiga roller, det vill säga hur man förhåller sig till sina huvudmän och hur avstånden ser ut och så. Hur var det egentligen då med Bureus och kungen? Vi har hört att han var kungens lärare, så det måste ju ha varit ett väldigt speciellt förhållande. Men sen dör kungen ganska snart. Så att... Ja, och... Även om vi nu räknar Bureus som den första riksantikvarien, så har han inte riktigt ett så tydligt, i samtiden är det lite glidande vilket mandat han har. Han har den här instruktionen och han har ett uppdrag att dokumentera och samla in fornminnen, och det arbetar han också med väldigt aktivt. Och även om han inte ror i land så har han och hans medhjälpare fått in över 600 eller dokumenterat, skrivit ner och så innan det att han går bort. Men han är ju ganska mycket en frifräsare trots allt. Han står ganska fri. Han står fri från akademin ofrivilligt, för han vill egentligen gärna tillhöra akademin. Han trivs inte särskilt bra vid hovet. Han är nog inte riktigt den som kan föra sig i de fina salongerna, utan han håller sig mycket på sin gård.
i Uppland, och så kommer han när han är inkallad, och så länge kungen lever så håller kungen honom om ryggen. För problemet med Bureus, som vi har tangerat förut, är ju att utöver allt fantastiskt som jag har berättat om honom, så ser han sig också själv som Guds profet. Och detta är inte på något sätt skämt, utan på fullast allvar anser att han är Guds profet. Och han förutspår att jordens undergång som kommer äga rum 1673. Och det här är ju ganska farliga saker att säga i Sverige på 1600-talet. Han är långt ifrån ensam, det tycker jag Håkan Håkansson skildrar väldigt väl. Att det här är en tid med en annan världsbild. Det finns fullt av människor som förutspår jordens undergång och som profeterar. Men om man börjar på något sätt uppvigla allmogen, eller det blir buller som är det som överheten är mest rädd för av allt, då blir det problem, och det är flera som avrättas för att de säger ungefär sånt som Bureus säger. Och där har han då lite tur att han har kungen på sin sida, som flera gånger varnar honom också och säger att nu får du lugna ner lite grann med de här profetierna. Och sen fortsätter man nog tycka att men han får hållas, hans kunnande är så värdefullt. Jag tror att hans kunskap räddar honom kvar, men de här olika idéerna förhindrar förmodligen att han får en liksom mer ordentlig ämbetsmannaroll. Och han har uppenbarelser också, har han inte det? Som ja. Är ganska sådär jordnära uppenbarelser. Han har mängder av uppenbarelser. Den första får han 1613, då Gud talar till honom att nu så är ängarna tillräckligt vattnade, nu ska han täppa till rännilarna. Och vad det där innebär är ju väldigt svårt att förstå för oss idag. Men efter ett helt livsgrubblande kommer han då på något sätt fram till att han är en profet. Och att han är lejonet från Norden, det tillskrivs ju också Gustav Adolf. Men han är lejonet från Norden som ska kungöra jordens undergång. Och han följer också med i alla andra profeter som förekommer, och alla omen och alla järtecken, och lever sig in i det här ganska starkt. Men inser också efter ett tag att han inte kan gå ut för starkt offentligt, för att det är lite farligt. Hans porträtt hänger ju i kopia på Riksantikvarieämbetet och på Storgatan i Stockholm, och det innehåller ju fyra rundlar, ska man säga, ett i varje hörn, som avbildar då det bevingade gudomliga varelser. Det är en bevingad örn, och jag tror det symboliserar Jesus. Det är en bevingad människa som symboliserar Jan Hus, som blev avrättad för sin tro. Det är en bevingad oxe som symboliserar Martin Luther, och så är det ett bevingat lejon som såklart symboliserar då Bureus. Ja, honom själv. Det säger ju någonting om hans självbild. Det är han och hans homies. Mm. Så. Dagens myndighetschefer är ju inte profeter, men hur ser förhållandet till huvudmännen ut idag? Har det förändrats också under den här perioden? Ja, men det har vi förändrats, skulle jag vilja säga. Bara om vi tar 80-talet fram till idag så ser det nog annorlunda ut. Det vill jag hävda, att vi lever i en mera, jag ska säga, ordnad roll- och ansvarsfördelning. Som myndighetschef är ju mitt uppdrag, vårt uppdrag är ju att förverkliga regeringens politik. Och vi förväntas hålla oss inom ramen för det uppdraget. Alltså, tidigare kunde det nog vara lite mer lösligt. Alltså, jag kommer ihåg när jag började för 9 år sedan, jag fick frågan, eller snarare påstötning, att nu Lars, måste du gå och tala om för regeringen vad de ska göra. Då offentligt, underförstått. Och så funkar det inte idag. Utan vi finns till för att förverkliga regeringens politik. Sen kan vi föra en dialog med politiken under hand, och det gör vi såklart, och lämna förslag på vad som kan vara bra politik. Men backar man längre tillbaka i tiden, då kunde de myndighetscheferna ha ett lite större utrymme att gå ut och liksom tycka och ha olika åsikter, helt enkelt, även offentligt, som kunde stå mer eller mindre i strid med politiken. Det ser man inte på samma sätt idag då. Nej, och då kan det ju komma kritik ibland, hör mig, i tidningar och så, som tycker att det borde vara mer av det där som det var. Ja, och det finns en koppling till lagstiftning också. Vi måste respektera ett demokratiskt system, va? På Riksantikvarieämbetet till exempel kan vi ha en roll där vi kan överklaga beslut som fattas av länsstyrelserna. Och det är klart att
så länge vi har den möjligheten att överklaga, då kan vi kanske inte ge oss in några synpunkter på ett ärende tidigare i processen heller, utan vi måste respektera processen. Så. Det där med porträtt. Har du ett porträtt också? Kommer det komma ett porträtt, en målning av dig för den där galleriet? Ja, det kommer att komma en målning av mig också. Dock utan bevingade, tror jag, gudomliga så, avbildningar. Det blir spännande också. Kanske med runor faktiskt. Jaså? Ja. Kanske till och med Kensington-runor. Vi har varit inne på tidigare här också. Tobias Svanelid nämnde det. Och när kommer man att kunna se det? Det förhoppningsvis senare i år då. Innan årsskiftet förhoppningsvis. Det tar lite tid. Jag ska säga att det finns ett galleri med porträtt över alla riksantikvarier i foajén till Riksantikvarieämbetet i Stockholm. Inte alla riktigt, men det är ett urval av mina företrädare då som hänger där. Vi ska bara snabbt, innan vi tar några frågor från publiken, gå in lite på det här med jordens undergång. Som jag tänkte vi kan sluta där. Och det är klart att vi har redan sagt att Bureus, han förutspådde jordens undergång till 1673. Och i förmiddags i morse så talade Åsa Wickfors om dåliga vetenskapliga teorier och hur de ofta blir konspirationsteorier. Och hon menade då till exempel att jordens undergång kan ju vara en sån teori där man, och det faktum att Bureus vid flera tillfällen fick skjuta upp jordens undergång tyder ju på att det inte var en särskilt väl framtagen teori. Han fick till och med, det sägs att han sålde alla sina ägodelar och sen fick han gå till drottningen och be om nya pengar för att undergången kom inte. Ja, och det som jag förstått det kanske just är en skröna, men nej, han fick ju inte rätt. Jorden gick ju inte under. Så att, nej. Så tillvida så. Jag hade en idé ett tag att det här samtalet skulle kunna heta Sverige från stormakt till vanmakt. Och då tänker jag då på, lyckligtvis så heter det inte det, men då tänker jag på hur samhället ser ut just nu, Lars och Anna-Maria. Nu känner många att vi står inför stora, vi har talat om det tidigare, vi är mitt i en pandemi, det finns klimatkris och så vidare. Hur tycker du att det påverkar kulturarvsarbetet? Men jag tycker jag ser lite tendenser där. Alltså det som du säger, vi lever i en klimatkris. Vi har ett förändrat säkerhetsläge. Man upplever att det finns osäkerhet kanske i elförsörjningen. En massa sådana här grundläggande samhällelig infrastruktur. Jag tycker mig se en tendens där man söker sig bakåt emellanåt till äldre traditioner, äldre tekniker. Vi hade ett V-spisuppror för något år sedan eller två, va? När det var på väg nya regler kring V-spisar och man liksom protesterade mot det. Vi hade ett torrår, en enorm torka 2018, om ni kommer ihåg det. Det blev liksom brist på djurfoder och man började idka skogsbete igen, va? För djuren och så där. Man började titta tillbaks på gamla traditionella utsädesorter och sånt där som har en annan tålighet då mot torka till exempel. Så att det finns någonting i takt med att vi ser kanske de här hoten eller riskerna eller den här undergången eventuellt då i framtiden, att man mer och mer upplever att vi försöker söka oss tillbaks för att hitta hållbara lösningar, hitta sätt i alla fall att på något vis hantera eller motverka den här av de här riskerna då, eller den här förändringen. Det har kommit en fråga här, Anna-Maria, till dig. Hur motiverade Bureus sin verksamhet om han trodde att jorden skulle gå under? Ja, men dels så låg ju ändå den här undergången en bit framåt och han såg väl hans uppdrag som att förklara för människor att vad som skulle hända liksom, och att vara en profet. Men för sin egen del så tänkte han sig ju att i de här runorna så låg
den här stora hemligheten förborgad och han kunde inte avkoda dem. Så en väldigt stor del av sitt liv ägnade han sig åt väldigt, väldigt avancerade beräkningar för att kunna förstå genom den här talmystiken att varje bokstav står för någonting annat. Att förstå vad som stod. Och han upplevde också att han kom fram till detta och då kunde han plötsligt läsa den heliga skrift. Han förstod allting, allting uppenbarades för honom, han såg sanningen. Så att det var nog inte alls bara förtvivlan i hans gärning utan det fanns också de här känslorna av att verkligen ha förstått. Ja, fantastiskt måste det ha varit. och så fanns det mycket förtvivlan också. Men jag har också tänkt på just när det gäller det här med corona att om man funderar på varför det var så många undergångstankar i svang. Att 1600-talet som vi vet var en fruktansvärd tid hemsökt av pest och hungersnöd och krig hela tiden. Och Bureus drabbades själv, hans systrar dog i pest, hans andra hustru, bara ett av hans 7 barn överlevde honom. Hans son dog i krig och så vidare. Så han var väldigt mycket själv ett utslag för alla de här hemskheterna. Och det som kanske skiljer 1600-talet från vår tid är att det var så mycket man var så utlämnad till naturens krafter. Att religionen var så stark. Vi som individer vet ju att det kan hända oss massa hemska saker naturligtvis. Men för mig personligen så måste jag säga att corona var ett första gången som jag verkligen upplever att naturen liksom hotar mig. Att det liksom är på den här systematiska nivån. Att jag inte bara behöver oroa mig för att jag kan ha liksom otur i livet som alla människor kan ha. Utan att vad händer oss som samhälle? Och det tycker jag... Det var ju de, det levde de i hela tiden. Men det har i alla fall för mig fått givet mig vissa perspektiv, tycker jag. Vi måste runda av nu, tyvärr. Och då finns det en fråga här som jag tänker jag ska tacka er båda. Tack Anna Maria och tack Lars. Och här är en fråga som du får med dig, Lars, här tror jag att... Hur ser framtidsuppdraget ut för Lars Amreus efterträdare, står det här. Mm. Och då ska jag be dig att lämna den här hörnan och gå och träffa din efterträdare. Då tar vi reda på det, tänker jag. Absolut. Tack ska ni ha.